Hej och hjärtligt välkomna. På eh, vadstena Akademins och Folkoperans vägnar så vill jag hälsa er alla välkomna till detta seminarium med titeln Reimagining Opera, Making sense of digital expression. Det låter ju himla tjusigt. Vi får se om vi kan leva upp till detta. Eh, jag heter Nils Spangenberg och är VD och konstnärlig ledare på Vastenakademin. Det är roligt när man kan samverka kring aktiviteter och extra roligt att få samverka med Folkoperan på Folkoperans scen i Faust-scenografin. Tack för det. Eh, snabba puckar är bra. Idag så tror jag i alla fall, jag tror i alla fall, att vi ska försöka föreställa oss faktumet att opera och musikdramatik verkligen har en stark livskraft. Så diskussionen ska inte handla om operans överlevnad, vilket det ofta tenderar att hamna i. Utan vi tror på att opera, som vi kallar det, är en konstart, eller möjligtvis flera konstarter, som är mycket förändringsbenägna och faktiskt befinner sig i stark utveckling. Eh, vad som nu kan hända med den här konstformen i mötet med en helt ny teknik och eh, nya former för distribution och därmed också nya publikgrupper är en aspekt att få syn på. En annan aspekt kan vara att försöka skåda det ännu inte sedda eller det som ännu är i sin linda. Eh, vi på vadstena har påbörjat ett samarbete med tonsättaren Peter Lång vilket bland annat har lett till det här seminariet som tar sitt avstamp i Peters nyfikenhet och brinnande intresse för och kunskap och erfarenheter om det som vi skulle kunna kalla digital opera. Peter är också på ett sätt i högsta grad ansvarig för upplägget av det här seminariet och snart ska du få S säga vad du har att säga i den saken. Och ni ska få höra. Eh, en liten personlig betraktelse innan. Jag själv är, är uppfostrad i en tid, jag har uppnått den höga åldern, eh, alltså jag är uppfostrad i en tid när opera i stort sett alltid var en scenkonst för live-framföranden. Eh, eller möjligtvis en avfilmad scenföreställning, eller i speciellt lyxiga fall en operafilm av ett klassiskt verk. Eh, och jag, ska vara ärlig, har egentligen bara tänkt på begreppet digital opera som någonting som jag personligen alltid stänger av när det förekommer på TV. Eh, jag har ofta suckat och stönat och efter en stund så har jag tryckt på avknappen lika övertygad som förut att opera är för livescenen och ingenting annat. Så har jag tyckt och känt, men nu har även min något förstockade hjärna, eh, visserligen med god hjälp av andra mer visionära typer, även jag har nu börjat ana att något annat är på gång, eller kan vara på gång. Det är någonting som jag tycker känns mycket mer stimulerande än avfilmad klassisk opera. Och, och det, här, det här, något, det sker tack vare en teknisk utveckling som vi på vanliga gamla teatrar knappt har snuddat vid ännu. Jag hoppas därför att den här dagen ska inspirera oss alla med goda samtal och nya pigga infallsvinklar på vad opera är och kan bli i ljuset av den här tekniska utvecklingen. Eh, kanske inte så mycket med fokus på själva tekniken, utan främst med fokus på frågan om vad tekniken kan användas till och till vad. Det är i alla fall jag mycket nyfiken på.